Så det här med mountainbike, jäklar vad kul det är. Och sjukt läskigt. Här vågar jag inte köra ner. Men jag är så stolt över mig själv att jag bara på andra gången vågar köra på det här sättet. Så himla kul. Jag har varit ute i 2 timmar. Jag ska nog köra upp igen, tror jag. Shit vad kul.